Det var en flicka från Hastesund som av naturen var tjock och rund. Och mycket åt hon och värre blir hon. Och efter avmagrons bilder skrev hon. Hon skulle taga dem enligt lag ett par tre stycken för varje dag. Men för att bliva så smal som masken så slök hon allt vad som fanns i asken. Skrätet skramlade när hon gick, av alla fick hon i nunkans blick. Den stackars flickan, hon var ej fager, hon borde sändas till ön Amager. Men så en dag flickan borta var, och sängen synats av mor och far. Från största skruven till minsta gängan, det låg i benhög i ena kängan. Vem har gjort den? Ja. Det är han... Är det inte Morakal? Nej.